Heisan, velkommen til Feimgetester. Ja, vi da har jeg faktisk tenkt å kolla på en liten annen grej. Det er en sånn her maskerundt grej, jeg vet ikke hva det er. Det er en kyklinglunchkurv, heter den. Og jeg har sett den, ja, på nätet og TikTok og allting, at de sier den er god, og jeg har aldri testet den. Der står den på arabiska, og ingen jævla aning, men svenska står i hvert fall kyklinglunchkurv. Og jag vet inte om man ska äta den rå eller stekt eller någonting så att, men vi får öppna och se hur den ser ut i alla fall. Här sitter en liten nyckel som vi kan peta väck. Där kommer den ja. Och ska vara en liten fläpp på sidan. Ska vi lyckas få upp den. Så. Och så ska man trä in. Detta är ju gammalt beprövat grej så att vi får se hur det blir när vi har snurrat runt den här. Se vad som kommer ut ur den. Någonting kommer där väl ut. Luktar oroväckande konstigt. Jaha. Det var så långt. Där kom han. Ja, nu ska han leka. Okej. Här har vi den alltså. Jag kanske skulle haft en liten kniv. Ett ögonblick, jag pausar så länge. Sådär, back to business. This is a knife. Då ska vi se hur den här blir. Ja, vi börjar väl att kutta han. Och jävlar vad lätt han var att skära. Det är bara switchar rätt igenom. Ja, men den går ju sönder. Okej, det är som. Det är nästan gummikonsistens. Ja, men vad fan, det rycker ju sönder hela tiden. Vi får testa och se. Ja. Det var rätt god. Och ni som känner till det får gärna kommentera om jag ska äta den rå eller jag ska steka den eller vad jag ska göra med den. Så tack så mycket för alla bidrag redan jag har fått dem. Hej så länge!